fan vad hatar det här. Den där jäveln ska jag flippa. Du ser lite huvud på dig, får höra det. Fy fan vad det var kollapsen. Du driver! Välkomna till en ny video då. Tillbaka den här illa luktande jävla gropen. Vi älskar den, men det luktar för jävla illa här. Olle är med. Vi hatar ingen. Och idag ska vi göra en grej. Sist vi gjorde det här, den videon har fan 500 000 visningar. Och när vi gjorde det sist så gick ju allt åt helvete egentligen. Och vi lyckades hoppa med två grejer tror jag. Käften! Vad röd han blev! Det är kallt, ja! Vi får dö här! Så nu har vi samlat på oss fem jävla fordon här, motorcyklar. Och nu ska vi göra ordentligt, tänkte vi. Och därför han är med. Jag var inte med sist heller. Nej. Så det blir kul. Han kan ju sånt där. Varför kör ni inte båda nu? Du är bättre på det där. Nej. Jo, för vi gjorde det var den här änden vi gjorde sist. Ändå du säger bara för att jag ska göra. Nej, vi gjorde det den här änden igår. Jag kan hjälpa dig. Ja. Ska vi köra två gånger? Ja. Sist hade jag typ lika många fordon. Men... Ja, men hälften slutade bara funka över natten liksom. Och så kommer det säkert vara nu också. Men då är det så. Slänga ner skiten. Håll i. Nej. Du tiltar av oss den här. Jag vet knappt hur den fungerar. Det där är inga. Jävla snus. Nej. Jävla fult det här är. Varför hade man så här? Det är en annan tid. Verkligen. Sen tar vi en stor jävla ramp. Min är där nere i hörnet. Den ska vi ha. Så helt sjukt. Alltså, vi planerade för typ 2 veckor sedan. Och lyckas liksom. Då sa vi den här helgen. Och så blir det liksom vädre vändigt kan man säga. Ja. Ta den där för sig då. Ja. Eller? Ta den med. Den här är ju lite... Den där är ju lite vall, eller hur? Man kollar om man går igång direkt. Skit. Cool. Fet. Dildo silencer, kolla. Kolla på den. Den där jäveln ska jag flippa. Du har väl kört sån här i dina dagar? Ja, fan ja. Det är typ din tid. Ja. Är det inte? Nej, inte riktigt. Kling, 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 kling. Jag har ju en riktig motorcykel där inne. Ja, det är det bästa. Det är S-et. Kimcon. Vad tror du? Är det någon som är sugen? Har du tänkt på det här? Den här hyrde vi igår. Det finns ingen, det finns inte en ögla i hela jävla... För jag tror att såna här har du ju så här, de som verkligen håller på med sånt, de sätter ju fast några jävla grejer. De sätter ju fast några speciella grejer på de här jävla reglarna. Som de sen kan spänna i, men det finns ju ingenting. Så att vi har inte spänt fast någonting. Men det gick bra ändå. Det gick bra. Det är perfekta bredd på. Ja just det, här kanske vi löper 2 nästan. Janna ut den här bara. Det är ju fräsch ut. Va? Det är fin. De är inte värda någonting. Men det är så skönt att åka. 5000 spänn. Helt sjukt. Det är lite Miami Vice. Eller hur? Är det inte det? Jo. Åka runt med jävla briller och mullet typ. Den här går ju liksom. Ska vi ställa upp dem? Ja, vi gör det så kan vi pröva allt sen. Mm. Nu punktar jag väl luft. Men vad fan, det här kan inte vara så här svårt. Så. Ja, luta. Ja, men... Hur tänker du? Den är ju ledad. Nej, den är ledad. Typ mer så här tror jag på den.
Men håll i då! Håll i den! Fan vilka jävla grejer ni får ta på. Vi ska bara få igång skiten. Hur mycket funkar då? Ja men det ska funka alltihop. Ja det kanske vi gjorde. Alltså. Det där är alltid jag annars. Hitta en pinne. Jag håller i då? Ja. Men det är för lite. Nej, nu. Sväng lite då. Ja, det är inte för mycket, du får inte åka bak. Det är asbra, då har vi minst en var. Ja. Och det är de bästa. Ska vi prova 85 också nu? Ja, det är absolut. Ska du prova först nu? Ja just det, den går ju. Ja. Jonte flipp, jag flipp. Jag rakhoppar med den där långt som fan. Olle ska flippa den där. Ja. Så nu är vi ju hemma egentligen. Ja, fan det gick bra. Prova motorcykeln då. Och det här blir ju då rent va? Fan, det här är ju nice på Biltema. En liters dunkar. Så jävla smidigt. Det går ju så jävla. Ja, du vet, det var ju lättare att köra den än att stå ja. Still såhär. Är det någon soppakram på han? Det är ju en fuel, där står det ju. Här. Det kanske bara är nivån. Nej, där har du en soppakram. Är den på? Ja, just det, den där ja. On. Som att den är ihjälchokad. Ja. Dubbla bromsskivor och grejer. Fan. Riktig flaska. Vad var det? Vad sprang? Ja, då får jag inte soppa då. Va? Då får jag inte soppa. Nej. Nu
skjuta. Men det måste ju vara någon soppakran som är ett mongo eller någonting. Skavkjåken, ja, är det något med den? Jag vet inte. Den är jag. Nej, den var på full. Håller du fullt järnet eller? Nej, nu håller jag på att försöka hålla igång den. Jag tänkte bara, är det någonting på? Vad är det som har hänt? Typ när vi har satt ihop dem. Det är någon soppaknas. Fy fan! Det här har aldrig hänt förut. Det går för fort. Alltså den här kan man komma långt med att köra. Sweetbike Tommy. Ja. Alltså testa kör den så märker man varför han hoppar över. För att den är verkligen så här. Ja, det blir så jävla mycket på en gång. Jag kan tänka mig. Var står rampen då? Det är väl min va? Mm, ja, vilken är bäst? Men du, Fidden har vi inte prövat. Fidden. Den här sa de var rull. Janne på. Kickdrev är ju obefintligt. Den här kan jag också bara skita i en. Han kan ju vara stum. Han är stum. Stum. Sopstum! Den är stum. Är den stum eller? Det är skuren den här. Den där är ju likadana då. Solpidem, det är ju lite... Eller soppiklon. Det är ju någon jävla... Benzo. Ja, benzodiazepin liknande sömnläkemedel. Pundagropen. Verkligen. Jag får ju glad för att det är varmt. Sist då var det iskallt. Just det. Nej, det var det värsta jag varit med om. Gammal SUP! Är det så svårt, SUP-bräda? Det är ju jättelätt. Fuck, jag har min iPad på mig. Men jävla, fitta jävel! Hur djupt tycker du att det borde vara? För att hoppa? Nej, men sådär, det borde funka. 2 meter? Ja, det tror jag. Och sen är det ju lite mjuk botten också. Men vad fan? Just det. Nu gör vi om det här sen om vi gillar oss bara. Fan. Är det ingen elstart eller? Är det ingen? Nej, vet inte. Även om vi ska få upp några fordon sen, så vi bockar ut med den där, skulle inte lossna tak man ser igenom det här vattnet tror jag. Ja, så. Eller bara hitta en typ av ungefär med krattan så bara drar man lös vackra rönn i det här hemlig location. Och det var här vi gjorde det sist. Du och jag gjorde det. Ja. Och vattnet kanske har sjunkit lite sen dess. Vi var lite oroliga att det skulle liksom vara alldeles för grunt. Men det är känt, det är typ 2 meter djupt. Det är jämndjupt också, så man kan ju lite spela på. Ja, det är väldigt, man ser verkligen så här, man kan räkna ut vart det är djupt. Det är liksom på mitten där. Ja. Det blir bra det här. Det där är min pärlare. Vi som ska hoppa levla vingar. 10 jävla timmar jobb nonstop, sen lite roligt. Dygnet runt ont i den här foten alltså. Kolla när jag tar upp den, vilken jävla buller det blir där då.
Men ja, vi fortsätter. Fortsätter fördärva skiten. Det är helt sjukt, den här kavan. Den har stått i ett år. Första kicken inte en gång. Och sen gick den bara. Helt sjukt. Vad har du för prediction? Hur kommer allt se ut? Hur ser det ut i huvudet på dig? Får höra det. Det kommer att gå. Hur ser det ut i ditt huvud? Du kör 125-man, 85-man. Uh-huh. Och så kör jag mot kicken. Uh-huh. Är det 125-man? Uh-huh. Jag tror ni kommer klara det ganska bra flippen. Ni kommer att landa ganska i mitten. Uh-huh. Så ni kommer att få runt den, så kommer ni hoppa av den. Typ. Ja. Exakt så tror jag också. Att det blir så. Och jag kommer att komma typ runt. Men att den är så kluppig typ. Så kommer jag få göra den här framåt. Ja, det är så tror jag. Då är det lugnt, för då kommer jag förbi. Alltså, ja, så. Men även om du upp och ner är ju bara hoppa åt sidan. Det känns det nu, men det är skillnad man sitter på hojen. Vi kommer komma in där. Och eftersom det inte är någon landning nu, så hinner man ju rotera så jävla mycket. Så att den kommer liksom rotera. Så att precis när vi har roterat klart, då är vi någon meter över vattnet. Så skickar man den bara framför sig så här. Alltså bara man kan gå lite halvrent uppåt i alla fall. Ja, men du behöver liksom inte, du behöver ingen topp på den. Nej. Alltså har du bara, kommer du till rampen och den fortfarande tar sig fram, då kommer det snurra. Får jag bra känsla i kicken, då kommer flippen gå bra tror jag. Om den inte liksom bara sådär då. Dubios kommer runt för den är så jävla stor och kommer slita runt den annars. Du är så långt så liksom vinner jag i halva i snurran. Och sen mot och cykeln, alltså jag vet inte. Man har inte så mycket. Ja, det kommer att gå bra. Om man kommer upp och ner och inte får någon rotation då? Ja, då hoppar du. Visst blir det och bara skjuter den. Då har jag kollat så här. Och så skjuter för att om du kollar rakt ner så, då kan det bli att du hoppar rakt ner. Men om du kollar åt sidan och bara... Så blir, man kan ju skjuta iväg lite då. Man kommer fram. Vi hade skjutit mig så. Jag tror det, där brukar ju alltid mäta mänskliga faktorer som vi bara har, att så här måste jag göra nu. Det går liksom inte att planera. Nej, det blir alltid i att man går på instinkt typ, oftast. Ja, man mår ju aldrig bra innan såna här grejer, det ska alla veta. Jag tror bara att vissa människor backar för lätt när det känns dåligt. 41,7 meter, dödshopp. Fy fan vad sjukt alltså. Mm. Jag tror man ångrar sig mitt i. Ta fyrtressen. Fotfinnen är så hala, så när jag kommer in och ska dra, då bara tjoff, åker jag av den. Så jag lägger mig i rampen. Det vore väl gött, där nu. Jag är helt säker på att skulle du pröva får du runt den. Jag är helt säker. Men det är så lätt att den går bra. Det går dåligt. Bra och dåligt. Men det behöver inte. Är du på trean och bara har gas, då sticker hjulen. Ja, det gör väl det. Alltså det är inte så sist. Men det var trean stumt. Alltså det gick inte fortare. Nej, men det är... Och du landade helt perfekt. Bara det sist. Som fan. Som fan. Jag sa ju det. Jag ville bara att du skulle tro på det. Ja, jag vet. Men jag man vet är ju van att det går så jävla bra. Då går. Jag vet att du sätter den. Är det min tur då? Mm. Och den är uppe. Då är vi redo. Fan vad hatar det här. Man gör ju det. Skiten gick då! Va? Alltså jag gasade, det hände fan inte ett jota. Känns det kom exakt lika långt typ. Fan vad tung man här då? Det är helt sjukt vad tungt det är. Jag bara flöt upp så här. Mitt i det här svarta glaset åker ner. Fy fan vad det bara kollapsade.
Det är en jävla, alltså det är som att jag, det svartnar typ innan. Ja, jag vet. Man bara går för det va. Men det känns så jävla fel. Ja. Fan, det var inte mer alltså. Fy fan alltså. Alltså här är värsta lukten jag känt. Alltså. Det där är skapligt. Wow! Han är så störd. Ja. Det är jävla ställe vart alltså. Fy fan vad sjukt. Jag trodde aldrig att det skulle gå. Nej, jag trodde att han skulle ens få runt den. Alltså du vet, det var skrivri! Bästa jag sett i mitt liv. Det var ingen farlig jävla landning, eller hur? Alltså det smäller lite. Jag var ju du var ju rum. Men jag kom ju typ... Alltså fy fan. Som jag sa innan där. Alla hopp har tagit 2,54. Helt sjukt. Alla hopp har tagit 2,54. Typ. Landar vi på samma allihop? Jag tror fan vi kommer lika långt. Jo, lite längre kanske. Det var ju som de sa, det är som på GTA när man flippar. Alltså, han låg liksom kvar där va. Kolla här nu. Jag vill inte höra en kommentar om att de ligger kvar här. Kolla här. En, två. Åh oh, jävlar! Kolla lyktan! Kolla! Den här startar sig. Den lyser ju fortfarande. Den gör det alltså. Det är sant. Det där var det bästa jag sett på väldigt länge. Jag bara så jag vet, helt ärligt, det var inte en jävel som trodde att de där ens skulle komma runt. Men jag sa också, är det någon som får runt det så här? Typ? Oh, för nej, när man ska flippa sån där, då måste man åka in och tro på sig själv. Ja, det är många som gör det. Det går ju inte fort när man har rotation. Va? Det är många som tror på sig själv, men du tror på dig själv. I morse när vi kom hit så var det fan, kändes det här långt bort, eller hur? Ja. Det är ganska alltså, bra. Det är så svårt att se på film också hur liksom illa det var. För sist vi körde var det mycket bättre. Ja, då kunde vi köra som det var nästan. Ja, sen vi skottade. Höll på med det här. Och iväg och köpt spadar. Ja. För att kunna göra det. Det här vart bra. Finns ingen, när vi kommer tillsammans här. Man är så här, tom nu. Det finns ingen som slår oss. Ni kan ta ihop vilket gäng ni vill på YouTube. Ni kommer inte ner. Ni behöver inte lägga ner men typ. Nej men det är askul. Får se om vi hittar på någonting igen. Någon bil nästa gång för det här orkar jag inte med. Nej det är inte. Nu tänker man enklare med bil och sen står man där. Ja men det är enklare. Det är enklare. För du hämtar bara en och den går typ. Det här är, de är ju liksom, och de är dyrare. Luften gick ur den nu. Det är slut. Det är helt slut, man är helt tom. Så jävla sinnessjukt mycket jobb för en video. Mm. Ja, det var det. Jättekul om ni gillar det och så ses vi någon gång igen snart. Tack. Skit ner er. Tack.